Hallå kompisar, Ivan och Panja, och det är dags för en fotbollschallenge mot min flickvän Moa. Det här är en del av samarbetsserien Manchus Football Apps och en app där man kan utmana varandra i IRL. Fotbollsutmaningar för att sen avancera i olika klubbsystem. Och jag ska försöka ta mig alltså till Lazio, alltså vägen till Serie A. Och stormen Knud blåste rejält den här dagen i Borås, men den stoppade inte oss. Här får ni se alltså hur det gick och om jag lyckades ta mig till Lazio till slut. Dagens utmanare är alltså min flickvän Moa som ska försöka stoppa mig att ta mig till Rom. Och frågan är hon rätt klädd för den här utmaningen? Och vi har alltså Borås Arena som jag använder idag, som vi fick låna från Borås stad. Tusen tack för den här pärlan som har en kapacitet för drygt 16 000 och invigdes år 2005. Det är alltså Daniel Mobeck blev den första målskytten. Och dagens första challenge är alltså Woodwork Challenge. Träffa stolpen eller ribban. Och vi har totalt 5 försök på oss. Här kommer Moa först ut. Hon går på högra stolpen men träffar istället Borås djurpark där bakom. Här kommer jag då och försöker mig på vadå? Jo, det blir en slags bredsida som blir ett halvdant försök. Här kommer Moa. Det blir den här gången den vänstra stolpen, men det är några decimeter ifrån. Här kommer jag och försöker mig på ett krosskott när jag ramlar. Och Moa skrattar åt. Men här kommer hon då. Och det är en bit utanför. Här kommer jag. Försök nummer 3. En trivela. En låg trivela totalt misslyckad. Moa då. Ja, det närmar sig. Det närmar sig. Men inga poängen. Här då. En till trivela. Och den sitter den här gången. Första poänget går till mig. En fin trivela på högra sidan av ribban. Och Moa måste sätta, men hon träffar precis utanför. Ni ser, det skiljer några centimeter. Här kommer jag då, en till trivela och det är som en repris av den förra. Och det här är klart. Det är omöjligt för Moa att komma ikapp, men hon kommer ändå försöka att få ett tröstpoäng. Och försöker sig på krysset, men träffar Borås djurpark igen. Okej, vad säger du efter första utmaningen? Det känns bra, men jag är lite ringrostig känner jag. Jag spelade ändå fotboll, men det var typ 10 år sedan tror jag. Vad tror du om dagens outfit då? Ja, nu i efterhand så inser jag att det kanske inte är bästa outfiten för det här som vi ska göra, men jag tror det går bra ändå. Men innan vi går in på dagens sista utmaning så tar vi en titt på mitt lag igen. Som ni ser så ser det väldigt fint ut. Det är bara lite frågetecken där kring backlinjen. Men därför ska vi alltså träna upp laget, träna upp backlinjen via funktionen träning som finns alltså i appen. Och som ni ser så får vi upgrades på positioner där vi verkligen behöver förstärka. Vice Blue här går från 51 till 53 i rating. Och dagens andra challenge blir alltså 2-touch challenge, där varje spelare kommer få 6 försök på sig. Okej, 2-touch på sig. Jag kommer använda bara min vänsterfot. Och jag måste skjuta utanför straffområdet. Deal? Ja. Okej, deal. Deal, kör vi. Här kommer Moa först ut och den sitter säkert till vänster. Jag slänger mig åt helt fel håll. Bra tryck i de här Dr. Martens. Ja, det är bra tryck i Dr. Martens. Som ni ser, den sitter säkert åt min högra sida. Dags för Moas andra försök, och den går nästan i krysset. Vilka träffar så här långt? Lazio! Stoppa mig och, inte! Okay. Ja, det ser bra ut så här långt för Moa. Försök nummer 3. Vad händer nu då? Ja, den går rakt på, men klantar jag till den nästan. Jag håller den väl utanför mållinjen. Det gör jag, ni ser där. Det är nära en tavla, men jag klarar mig. Här kommer Moas fjärde försök. Hon tar en fin touch och ja, den går in! Den går in, det är knappt. Det är nära en fantastisk räddning. Jag dyker, men jag hinner inte riktigt få upp bollen över målet. Och ni ser att den är precis över mållinjen. Här kommer Moa igen. Och ja, det ser bra ut, hon sätter den igen. Rakt upp i nättaket och jag har inte en chans att hinna reagera från det där avståndet. Och ni ser att jag är förbannad. Här kommer Moas sista försök och den här gången så gör jag en fantastisk parad som kan visa sig vara helt avgörande. Ni ser, jag gissar rätt och får en fingerspets på den här bollen. Ivan, har jag sagt till dig att jag är bollrädd? Det är alltså min tur, utanför straffområdet. Med min vänsterfot. Första försöket, jag behöver sätta den och Moa är på den.
men det räcker inte. Jag får in mitt första poäng i den här utmaningen. Ouch! Ouch! Ivan, jag kommer få ett blåmärke. Du får inte skjuta så hårt. Ja, frågan är om det verkligen var så hårt. Här då ett litet krossskott och den sitter också. Mycket fint placerat och jag får 2 av 2 så här långt. Det ser bra ut. Vänsterfoten är på topp. Här då. Ja, den går in. Lite svagt ingripande från målvakten, men den sitter alltså. Tredje poänget. Här kommer jag igen och skjuter. Och den här gången. Ja, den sitter igen. Det är utjämnat. Här då. Kan jag ta ledningen? Näst sista. Den går tyvärr över. Och nu har jag ett sista försök på mig. Så att det inte går till sudden death. Ja, det blir en liten chip först, ska vi se här. Här kommer skottet och den går in. Moe på den, men det är för bra kraft i det här skottet. Och det blir 5-4 till mig i dagens andra challenge. Tjogao, det är storm! Det är storm! Ja, hur går det med handen då? Nej, det går inte så bra. Jag har faktiskt ganska ont. Alltså, om man ser den ändå lite blå. Kolla. Nej, det är tveksamt. Men nu är det alltså dags för dagens sista challenge. Och det är weak-footed crossbar challenge. Vi ska alltså försöka träffa ribban med fel fot. Moa kommer skjuta från straffpunkten och jag kommer skjuta från straffområdeslinjen. Alltså dagens sista challenge. Kan jag ta mig till Lazio eller inte? En vinst behövs i det här fallet. 5 chanser. Ja, det är Moa som börjar och den är nära. Mycket nära ribban. Den går precis under. Och vi ser här. Ja, det fattas bara några centimeter i det här fallet. Här kommer dock försök nummer 2. Och det är riktigt nära igen. Nu har hon inga marginaler med sig. Här då. Ja, kan det vara Dr. Martinsen som inte ger högsta precision? Är frågan. Här kommer dock försök nummer 4 och den går mitt i målet. Här kommer det sista försöket från Moa och hon drar på och det är, ja, det skiljer inte mycket. Men det är alltså 0 poäng så jag behöver bara få in en. Vad händer här då? Vad händer här då? Ja, det blåser rejält och Moa skjuter ett extra skott. Men det hjälper inte. Bollen blåser iväg. Här kommer mitt försök då första och det är ett svagt försök. Andra är bättre och den går precis över. Den touchar nätet. Ni ser här att, ja, det är inte långt ifrån. Men nära skjuter ingen hare. Här kommer försök nummer 3. Och det är lite som skiljer. Det känns som att det inte går att träffa den här ribban. Efter 8 skott så är det ingen som har lyckats. Ska det här gå till sudden death? Här kommer försök nummer 4 för mig. Och jag kom igen. Det är så nära. Och här kommer det sista försöket. Lazio eller inte. Ska vi se här, den skjuts och den sitter. Den sitter. Den sitter. Titta. Rakt på ribban. Mitt i målet. Nej, det är sant. Vi lyckas. Sista. Ja, som sagt så var det en stormig dag här i Borås. Men inte över än, jag måste först skaffa mig en högerback för att kunna klara alla mina målsättningar i Fiorentina och kunna skriva på för en ny klubb. Så jag måste alltså öppna packs och försöka hitta en högerback. Först ut har vi här Wilmer Centermid. Vad har vi här då? Eidestig, vänster mittfältare, men vi behöver alltså en högerback. Vad har vi här då? Oggen från... Ja, det har vi! Vi har en högerback och där är allt klart. Klappat och klart. Vi kan välja ett nytt kontrakt och en ny klubb. Monaco, Roma ska vi absolut inte skriva på för vi går in här och lägger till ett förslag i Serie A. Och där har vi faktiskt Lazio. Där har vi det. Bläcket på pappret. Jag är klar för Lazio efter 3 långa avsnitt till slut. Från en klubblös bronsspelare till Lunds BK, till Jönköping Södra till slut. Lazio, det är klart. Jag åker till Rom. Vi ses. Ja. Och så lever de lyckliga i alla sina dagar. Ja, det där var alltså allt för idag. Jag vill säga stort tack till Moa som ville vara med. Och också stort tack till Just Football Lab som vill göra den här samarbetsserien med mig. Och glöm inte att checka deras app, alltså för IRL.
fotbollsutmaningar där ni kan levela upp och ta er till er drömklubb. Den länken finns alltså här nedanför. Tycker ni om dagens video så glöm inte att droppa en like. Tack för tjejen och som alltid ni vet, på återseende.